Hej! Göte, vänsterfiol heter jag. Comedy King. Och även bisexualist. Ja! Halleluja! Ja. För jag är nämligen femtedels kristen också. Ja. Det tror kanske inte en del av er. Men det är sant ändå. Ja. Tror ni inte det? Då blir jag besviken och arg. Ja. Ja. Hej ho, hej ho. Nu ska vi fan ut där gå. Fan till AIK till AIK. Hej ho, hej ho. Ja. Oj. Jag är nog lite full. Ja. Men bara lite som tur är. Annars blir det jävligt. För annars blir det jävligt patetiskt. Och det vill vi inte. Nej. Just det. Oj. Förlåt. Jag skiftade personlighet lite där. Ja. Jag ber så mycket om ursäkt för det. Ja. Jag tar mig rackarns baby. Hej ho, hej ho. Nu ska vi ut och gå. Fan till AIK, till AIK. Hej ho, hej ho. Ja. Hopp, hopp och goda.